Det här med rekrytering och hitta rätt personal, så man får rätt person på rätt plats, är väldigt svårt. Det är viktigt i en affärsplan att man tänker på hur ska man rekrytera på bästa sätt. För att man kan ju ha väldigt bra personal på plats. Det kan ju vara ägarna som startar någonting, det kan vara en driftig entreprenör. Det kan vara människor man känner som man startar upp någonting med. Men vid sidan om det personliga nätverket, de man känner, de man litar på, de man har erfarenhet med, så kanske man vill anställa helt nya personer. Och då är det ju en väldig chanstagning, framförallt i Sverige, att anställa rätt person. För att ha väldigt stark arbetsrätt. Så anställer man en person tills vidare, då får man dras med den personen. På gott eller ont. Och därför är det viktigt att se över sin rekryteringsprocess. Så att man får rätt person på rätt plats. Och framförallt, alla människor har en potential. Så är det. Men det gäller bara att hitta rätt plats för personen i organisationen, rätt yrke, rätt möjligheter. Så det gäller ju i princip att kunna diskutera sin affärsplan. Hur ska man rekrytera? Och det är även förenat med kostnader. Är ni med på det? Folk brukar säga så här att om man har en svagare arbetsrätt så är risken stor att människor avskedas. Ja, det kan vara så, men det kan också vara så att det inte behöver vara det. För att rekrytering kostar pengar. Det kostar pengar att rekrytera människor. Om man har dugliga, bra anställda, då är det bättre att ha kvar dem än att rekrytera nya personer. För det är mycket billigare att ha kvar en människa som jobbar upp sig och blir kompetent över tid än att hela tiden rekrytera nya människor. Det är förödande för en organisation om nyckelpersonal som har varit under längre tid i organisationen som sitter på en massa kompetens försvinner. Och så får man inte tag i någon ersättare, så måste man rekrytera om och om igen samma typ av nyckelpersonal. Men hur ska man hitta bra personal då? Man kan ju annonsera i Platsbanken. Man kan ju annonsera i lokalt nyhetstidning. Man kan annonsera online. Via alla sociala medier också, online-advertering. Man kan kontakta så här rekryteringsfirma, typ Manpower, Polia, sådana saker. Som tar fram olika anställda. Academic Work är en sån också. Rekryteringsfirmorna växer ju i omfattning. De flesta av er kommer ju på ett eller annat sätt bli rekryterad via en rekryteringsfirma. Och så är det. För de växer eftersom man har outsourcat det. Det är billigare, bättre, effektivare att betala pengar för att rekrytera ett folk för en extern firma som sköter rekryteringen åt den. Man kanske inte har rätt personer som kan sköta rekryteringen, för man klarar inte det själv. Man klarar inte att hitta rätt kompetens. Och de här kan ju liera sig med högskolor, universitet och så vidare. Man kan ju som företag också vara väldigt aktiv i samarbete med bra universitet. Alltså för på det sättet kan man hitta de briljantaste ekonomerna, ingenjörerna och så vidare som man har. Men även också gymnasieskolor var aktiva i samarbete. Hitta bra folk som kan börja som sommarjobbare för att sen få ett regelrätt jobb när man är 18 år då. Man måste också fundera förutom rekryteringen då på många olika sätt. Det är ungefär som man marknadsför en vara eller tjänst, som marknadsför man företaget och arbetsplatsen. Att man vill hitta och attrahera rätt folk. Måste man ha rätt typ av löner och bonusprogram och avancemangsmöjligheter och sånt. Förutom det kan man tänka på vad man har för utbildningsprogram inom företaget så att människor blir så bra som möjligt när de utbildas. Ni ska inte hålla på och skriva om allt det här. Det här är bara sånt man ska tänka på generellt i en affärsplan. Det handlar om hur man utbildar människor som blir på bästa sätt. Va? Rätt person på rätt plats. Hur ska man säkerställa det? Internutbildning. Typexempel på sånt som alla genomgår, det är faktiskt varumärkesutbildning. Man kommer till ett företag, då är man ju, representerar man ju det företaget på olika sätt. Det är inte bara säljkåren representerar företaget, utan all personal. Då brukar man ha internutbildning om varumärket, alltså vad står företaget för, hur ska man förmedla kärnvärden och sådana saker. Så det måste man ha plan för, hur man kontrollerar sitt varumärke så att säga, så att all personal gör som det är tänkt. Det är förödande om man säger att vi har världens bästa kundservice. Och så har man personal som inte bryr sig om kundservice, för de har inte fått lära sig vad det innebär. Liksom. Och andra sådana exempel är ju, vi tar Tele2 och tar kontrast mot Telia. Tele2 satsar ju på Frank the Sheep. Alltså Frank är ett svart får som är ärlig över att han är cheap, alltså ett får och billig.
Och nu är det Francis som är det vita fåret, för då börjar man på att bli mainstream. Då vill man ju locka folk som försöker inta sin ställning som en uppväxande underdog. Och att man är ärlig med att man är billig, men man vill ändå ha bra kundservice. Och då gäller det att personalen anammar hela konceptet om Frank the Cheap. Eller till exempel Comviq rädda en kompis. Jag skulle tro att personalen som Comviq har, de har rädda en kompis slogan. Så jag skulle tro det. Alltså det, så skulle jag göra om jag ägde Comviq. Så skulle jag bygga in rädda en kompis resonemanget så här. Har inte du någon kompis? Och det kan ju låta lite löjligt, men man måste spela på en typ av varumärke och slogan fullt ut. För att det ska slå då. För att man ska förknippa det med det. Så sådana träningsprogram, eller ja, utbildningspaket är väldigt viktiga. Skill retention strategies. Här handlar det om att man måste ha kvar nyckelpersonal och deras förmågor. Man måste motivera och uppmuntra så att personal blir kvar och jobbar för en över tid. Det måste man fundera på hur man gör. Och så det här har vi gått igenom om att beskriva varor och tjänster också, priser. Man måste beskriva vad man har för marknadsposition. Vad har man för produkter? Har man premiumprodukter, det man kallar för high-end? Har man competitive, det man har normalprodukter, eller budget, alltså billiga produkter? Vad är man för typ av företag? Dollar Store till exempel. De har ju lagt sig budgetprodukter. Det är ett varuhus med bara budgetprodukter. Medan high-end då i samma omfattning kanske är City Gross, inte vet jag, ICA Maxi. Och normalkategorin, vad kan det vara då? Coop, inte vet jag. Men man måste fundera, vad är man för något? Är man premiumprodukter eller är man budgetprodukter? För det här är jätteviktigt. För att ofta, tänk hur vi själva uppfattar saker. Man uppfattar ju saker antingen som en högkvalitativ produkt eller en ekonomibudgetprodukt. Detsamma gäller företag. Det är svårt för Dollar Store till exempel att kombinera billiga produkter med dyra. Är ni med på det? Om det inte är sådana varumärken som faktiskt är dyra och har klassats som sådana. Det är därför ni ser att Apple släpper inga billigare iPhones. Alltså de tänkte det ett tag i Kina till exempel. Men det förstör deras varumärke om de skulle göra det. Samsung är likadant. De har ju också fått premiumstatus. Så att det finns, man måste fundera över sitt varumärke här. Och inte blanda ihop high-end med budgetprylar. För då blir man ett mishmash och människor vet inte riktigt vad det är man kan förvänta sig av kvaliteten. Vad har man för unik säljposition? Och hur kommer alltså varor och tjänster att funka på marknaden? Vad är den unika säljpunkten? Vad har man för unika säljpunkter? Alltså vad är det som gör ens vara eller tjänst unik? Och skiljer sig från andra varor eller tjänster? Eller gör den det mainstream? Det måste man fundera på. Förväntad efterfrågan. Hur kan man bedöma volym av efterfrågan? Man måste tänka hur mycket når man ut? Når man ut i typ hela Sverige eller når man bara ut i Sundsvall? Når man ut i hela världen? Vad har man för marknadsmöjligheter? Hur många når man? Det har man med en affärsplan. Vad har man för prisstrategi? Det beror ju på om man har high-end, competitive eller budget. Ta Dressmann som ett exempel. Dressmann kan ju aldrig höja sina priser då. För de har hamnat i en rea-träsk. Ständig rea. Så att ni kommer lära också i juridiken om det här med att rea får du bara kalla om du faktiskt har haft ett dyrare pris från början och sänker. Annars är det ju olagligt att kalla det för rea. Men vissa företag har ju alltid rea. De kan ju aldrig höja sina priser. Så man måste tänka vad man har för prissättningsstrategi. För det kommer påverka varor och tjänsterna för all framtid sen. Så pris sätts inte bara utifrån vad det kostar att producera någonting utan också vad människor är beredda att betala och uppfattningen om vad det är för kvalitet utifrån pris. Så det måste man tänka. Man måste välja en medveten prisstrategi. För det kommer att påverka efterfrågan, målgrupp, kanaler, allting. Det finns fler exempel. Om vi tar USA i New York. Allt är rea jämt liksom. För de är långt före oss i tid. Och då har de blivit så kallad commoditization. Alltså det är, man gör varorna till bara en produkt bland flera. Att det finns ingen skillnad på varumärkena. Och då är det prissänkning den enda konkurrensfördelen istället för service och sådana saker. Det kallas för commoditization. Och då är det så extremt i så konkurrensutsatt stad som New York att allt är rea jämt.
ni som har varit i New York har sett att allt är rea jämt. Det är svårt att se ordinarie priser. Utan, och de är långt före oss då, är ju utvecklingen. När det gäller rea. För det är det som attraherar folk. Åh, det är discount, discount. Du får discount. Ett sätt att konkurrera, det är ju faktiskt att, ja, JCPenney är ju väldigt smart. De har ju kundundersökningar till folk som handlar där. Och är de med på kundundersökningen, då får de rabatt nästa gång de handlar. Jättesmarta taktiker. För då knyter de upp kunder att ju mer information de ger företag om saker, ju större rabatt får de att handla mer. Så sådana saker kan man ha när man har pris som konkurrensfaktor. Värde till kunden. Hur ska man kunna skapa värde, mervärde för kunden? Vad har man för tillväxtpotential i företaget? Kan man knappa öka marknadsandelarna? Kan man öka marknaden? Kan man få fler kunder då? Och sen innovation. Hur ska man jobba med att utveckla sina produkter? Hur ska man ha en forskning- och utvecklingsavdelning? Det kallas för R&D då. Som skapar bättre produkter hela tiden. Hur attraherar man rätt folk för att skapa bättre produkter? Då kan jag, det här är det sista jag går igen på det här klippet. Då kan jag berätta om ett väldigt framgångsrikt företag i det. Vilket tror ni jag kommer nämna då? Jag börjar på G. Google, bra. Google, de har Creative Weekends och Creative Fridays. Då brukar de ibland släppa lös och så säger de så här. Ni tar in på ett hotellrum. Ni får göra vad ni vill, det här är er budget. Men ni måste typ prata om saker och tänka på saker. Men ni får göra vad ni vill. Och så kommer de och jobbar i hotellrummet och så kanske dricker lite och så pratar de och så går de ut på stan och så håller de på lek med och prylar och så bara, åh, just det här kan vi göra. Så har de skapat en ny produkt. Så Google, och Google har gratis luncher till folk och väldigt kreativ miljö där de även har Google Whiteboards. Det är också en sån här väldigt smart grej de har. De har whiteboards med idéer. Jag hade det med elever en gång. Och det tänker jag börja med också, att de gjorde en whiteboard med idéer där varenda person fick gå dit och skriva en idé, typ så här. Ja, men jag vill ha, vore det inte bra att kunna söka efter kartor? Och så var någon som skrev kartor så här. Och så kanske någon annan säger, vore det inte bra att ha kartor som kopplas till typ cloud eller någonting? Vore det inte bra att det kunde vara med friends eller något sånt där? Så de gjorde så att de hade gigantiska whiteboards, eller har fortfarande, där varenda person får skriva upp en idé och någon annan får gå dit och inte ta bort idén men vidareutveckla idén. Så att alla människors kreativitet i företaget kan skapa nya saker. Och när de väl har någonting som övre i ledningen ser, det här är någonting som kan bli en produkt, då knäpper de ett kort på det och så tar de en grupp som jobbar med det då. Det är typiskt sådana här kreativa miljöer med forskning och utveckling. Har ni med på det? Det blir som en kollektiv brainstorming kan man säga. Som äger rum liksom i veckor, månader. Aldrig försvinner. För helt plötsligt någon dag så kan du titta på den där whiteboarden och tänka, här finns det en ny tjänst. Här finns det en ny vara. Kanske Google Glasses kom på det sättet. Så att det är jättebra framgångsfaktorer när man jobbar med R&D. Jag hade faktiskt också kontakt med en person förut. Jag vet inte hur framgångsrik han var med, som kallas för, vad heter det? Ja, han kunde predictive innovation. Han kunde förutsäga innovationer genom en viss metod. Jag ska kolla upp om han finns fortfarande och aktiv som konsult. Han kanske vill ha något samarbete. Så,